Letar du efter en kombinerad tvättmaskin och torktumlare för den större familjen så är den här Hover-modellen rätt för dig. Den är extra stor med sina 13 kilo för tvätt och 8 kilos torkkapacitet. Maskinen passar för dem som inte vill ta upp plats för en extra maskin hemma utan nöjer sig med en enda maskin som kan göra allt. Modellen är försedd med en kolbasfri motor som inte bara är bra för miljön utan även kommer till nytta, då den här typen av motorer har en längre livslängd än konventionella motorer. Tvätttekniken i denna tvättmaskin och torktumlare är särskilt god, tack vare ett smart all-in-one-system som blandar tvättmedel och vatten före det kommer i kontakt med kläderna och som gör ett perfekt tvättresultat. Du får en maskin med 13 olika program, varav några är specialprogram som lämpar sig för all-in-one. Specifikt pratar vi om all-in-one 20 som tvättar vid 20 grader, men som är baserat på den speciella tvätttekniken och ger samma tvättresultat som om det tvättas vid 40 grader. Du får ett snabbprogram på en halvtimme när du ska gå riktigt fort. Vill du kunna avgöra när tvätten ska vara tvättad, torr och klar att användas så kan du välja framskjuten start som fungerar upp till 23 timmar. Den här funktionen kan vara praktisk om du till exempel vill undvika att tvätten ligger kvar i maskinen efteråt och börjar lukta dåligt, eller om du vill undvika att kläderna blir skrynkliga efter tumling. Om du vill tvätta under natten kan du använda nattprogrammet som tvättar och tumlar extra tyst så du slipper bli störd av maskinen när du ska sova. Glöm inte att kontrollera att maskinen får plats hemma hos dig. Om det är något du undrar över så finns vi redo att hjälpa dig på telefon.